Jag är Pia Stavans största fan. Hallå där. Oj jävla. Oj. Hallå där. Hallå. Välkommen till ett otroligt spännande avsnitt av Pia Stavan-vloggen. Idag så kommer det hända någonting helt otroligt. Vi kommer möta världens största Pia Stavan-fan. Säg hej! Vad jobbig du är! Hej! Fuck yeah! Jag har också utan typ sår. Vad händer? Nej. AIDS. Nice. Vi ska alla ögonbryn snoppras och sen så tar vi könshåren och sen rövhåret. Nu är vi på väg till ICA. Vi ska handla. Den mystiska gästen pratar i telefon. Ja. Jag har en kamera uppförd i ansiktet. Pinsamt. Nej. Och Pontus, han är lite ledsen för att han fick knoppade ögonbryn förut. But it's all good. Ja, nej, det är inget. Mystiska människor. Problem logisher. Hej P-Staffan. Hallå. Vad gör du? Kolla på Jennifer's body. Är den bra? Nej. Varför? För att Megan Fox och han som har skrivit manuset är dåliga. Varför? För att hon kan inte acta lika bra som mig. Och han som har skrivit manuset har skrivit ett jävligt dåligt manus för att den handlar om en tjej som blir helt besatt och äter upp människor. Woo! Yay! Vad saknas i filmen då? Tutta. Okej, okay, det var bra. Mika! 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 Pontus! Hey. Så jävla bra film. Pista fan vlog. Pista fan vlog. Nu ska vi till min favoritbutik nummer Uno. Vet ni vad det är? Media Marx. Yeah. Pista fan. Hon ska åka hem nu. Mitt crazy fan. Hur har det varit att vara hemma hos P-Stefan? Helt amazing! Borde inte alla komma hem till mig? Jo. Och hem till P-Stefan så får ni lite... Ja, precis. Vi säger inte det högt. Vi tar det när det kommer. Som vanligt. Så. Shit, här kommer en kille på jävla fucking mobil. Pusha ihjäl P-Stefan! Min största dröm är för mig en Pia Stavan-vlogg! Hejdå! Hejdå!